Det var tungvikt och nu gäller 48 kilo. Lätt flygvikt, den lättaste klassen. Carbajal från USA mot Torres, Kuba. Och det står alltså 3-0 i landskampen för Kuba efter 3 snabba knockouter. Amerikanen med långa byxor, så kallade dynamobrallor, som säckar runt hans smala lår. Amerikanen förefaller slagfärdig, har en kvick vänster. Hela tiden beredd att arbeta med sin vänster. Både raka, korta jabbstötar och en vänsterkrok. Amerikanen heter alltså Carbajal, ett efternamn som pekar på något spansktalande relationer. Han kan ju vara puertorican eller mexikan. Varför inte kuban? Amerikanen vill föra matchen och gör det också. Och dirigerar det mesta med sin snabba vänster. Vi har sett 3 snabba knockouter i tyngre klasser och det är väldigt sällan man ser regelrätta knockouter i den här viktklassen, 48 kilo. Och det var första ronden och här följer den andra. Fortfarande amerikanen på offensiven och kubanen går och letar efter någon öppning och beredd till kontraattacker.
vänsterkrok från kubanen, en av de få gånger han har träffat i sina kontraattacker. Amerikanen glider undan ganska lätt. Slutar bli en mycket jämn match det här. En match som fortfarande i alla fall amerikanen försöker föra och dirigera. Och så kommer en kontraattack då från kubanen som träffar med en höger uppercut. Ja, amerikanen är ännu så länge något bättre och skyddar sig bra. När kubanen kontrar så skyddar han sig bra, garderar med handskarna, amerikanen. Tredje och sista ronden. I den lättaste av alla de 12 viktklasserna. Sverige har svårt att producera såna här bra småkillar som samtidigt ska har både fysik och hårdhet. Vi är bäst på tungviktssidan. Bäst i Europa genom tiderna tror jag. Harry Persson, Nisse Ram, Olle Tandberg, Gunnar Nilsson, Ingmar Johansson, Turner Åsman, Roger Andersson, Lillen Eklund. Vilket gäng. Massor av EM-titlar. Och silvermedaljer i olympiska spel. Plus en världsmästare. I tungvikt. Men vi har aldrig haft en internationell stjärna i den här klassen. Det är väl fortfarande amerikanen som är något bättre. Och det ser ut som kubanen börjar bli lite trött. Och där varnas han också. Och det betyder i protokollen, domarnas protokoll, att amerikanen har tagit en ganska klar ledning. Ska kubanen kunna vinna den här matchen nu så måste han sätta in en ordentlig spurt.
Nej, Carvajal, han höll stilen. Matchen igenom.